I den här filmen ska jag visa på hur och varför kroppen kan påverkas av elektriska fält. Det här är den andra delen i serien Filmen om problem med sömn och trötthet. I filmens första del visar jag på vad du kan göra och du får tips för att få en lugn elmiljö. I den här delen vill jag visa på vilka ingångsvägar elfälten kan ta in i kroppen och hur de kan påverka oss. En viktig orsak till psykisk ohälsa är vår sömn. Sömnen är viktig för att kroppen ska bearbeta alla de intryck vi har haft under dagen och för att kroppen ska få tillfälle att reparera sig. Sängen är därför en viktig plats för oss alla. Det kan vara så att det är elmiljön vid sängen som påverkar din sömn. Har vi det inte lugnt när vi ska sova kan det bli fel. Men låt oss börja från grunden. Vi har livsnödvändiga signaler, pulser i kroppen. De finns i våra nerver och i våra celler. Det är elektrokemiska förlopp som sker hela tiden. Vi kan inte vara utan dessa signaler. Inom medicin används teknik som kan registrera de här signalerna för att bland annat ställa diagnoser, ge lindring eller rent av hjälpa kroppen att vidmakthålla viktiga funktioner, till exempel en pacemaker. Naturen har ordnat det så att vi saknar sinnen som kan förnimma kroppens egna signaler. Och tur är väl det. Vi skulle annars inte ha en lugn stund. Vi skulle nog inte tåla oss själva. Men vi har sinnen som gör att vi kan förnimma en liten del av det elektromagnetiska strålning som omger oss. Med vår syn kan vi se de elektromagnetiska frekvenser som vi kallar för ljus. Huden påverkas av UV-strålning. Den strålningen kan omvandlas till D-vitamin och påverka vårt pigment så att vi blir bruna. Den bruna huden ger ett bättre skydd mot skadlig strålning. Huden påverkas även av IR-strålning, det vi uppfattar som värme. Men de frekvenser som ligger högre eller lägre kan vi inte förnimma. Och det är lätt att tro att det som inte finns kan inte skada oss. Om vi kunde se all den elektromagnetiska strålning som omger oss skulle vi troligen befinna oss som i en dimma, mer eller mindre tät. Troligen skulle allt omkring oss vara grått och vi kanske inte skulle se någonting alls. Naturen har även ordnat så att atmosfären skyddar oss mot kosmisk strålning. Den kosmiska strålningen är skadlig och utan detta skydd skulle inget liv finnas på jorden. Människan har funnits i 160 000 år, elektriciteten i 100. Biologiskt är skillnaden inte så stor mellan dagens och den forntida människan. Och vi är skapta för att leva i en strålningsfri miljö. Men elmiljön runt omkring oss har förändrats. Vi omges av elektromagnetiska fält i en omfattning som inte funnits tidigare i mänsklighetens historia. Och mot denna strålning har vi inget skydd. Låt oss titta på kroppens celler. Det finns cirka 200 olika sorter som har olika uppgifter i vår kropp. Vi har muskelceller, celler i ögat, celler i vår hud etc. Vi består av celler. Cellen omsluts av ett cellmembran som har öppningar, kanaler, mellan cellen och omgivningen. De här öppningarna stängs eller öppnas för att hålla rätt balans mellan cellens in- och utsida, den så kallade jonbalansen. Regleringen av dessa öppningar sker genom signalmolekyler, hormoner eller potentialskillnad, det vill säga elektriska spänningar eller fält. Det räcker med några tiondels millivolt för att kanalen ska öppnas. Ett utifrån kommande elektriskt fält kan således störa cellens funktion. I hjärnan kallas membranet för blod-hjärnbarriären. Den har till uppgift att hindra främmande ämnen att tränga in i hjärnan. Men elektriska fält kan öppna dess kanaler så att stora molekyler kan tränga in. Till exempel albumin. Detta är en trolig orsak till Alzheimer. Det visar sig vid försök på möss. Man kan med rätta säga att vi är elektriska varelser. Forskning har även visat att blodet kan påverkas. Ett elfält får cellen att klumpa ihop sig.
Ju högre frekvensen är, det vill säga energiinnehållet, desto större är sammanslagningen. Cellens kanaler öppnas bland annat via hormoner. Men var kommer hormonerna ifrån? De kommer från bland annat binjurar och sköldkörteln. Det är känt sedan lång tid att sköldkörteln är mycket känslig för strålning. Låt oss därför titta lite närmare på den. Sköldkörteln står i förbindelse med hypofysen i hjärnan. Den utsöndrar hormoner och reglerar ämnesomsättningen för kroppens alla celler. Den har därför ett mycket stort inflytande på hur vi mår. En förändrad funktion hos sköldkörteln leder till flera olika symptom. Den kan göra att vi går på högvarv eller att vi blir onormalt trötta, utslagna. Ett utifrån kommande elektriskt fält kan påverka sköldkörtelns funktion. Symptomen kommer smygande. Kroppen fungerar inte som en lampa som kan slås på eller av. Exempelvis uppstår inte sömnstörningar på en gång. Symptomen tilltar gradvis och blir först efter en tids påverkan ett allvarligt problem. En bättre jämförelse är en bägare som fylls av en droppande vätska. Det är först när bägaren börjar på rinna över som symptomen visas. Det tar sedan lång tid för bägaren att bli tömd. Men påverkan av elfält tas sällan med vid bedömning hos läkare eller psykolog. Man antar att felet ligger hos patienten, inte i hemmiljön eller på arbetsplatsen. Den faktorn tas inte med eftersom det inte ligger i deras profession. De ställer en diagnos och kanske skriver ut medicin och lindrar besvären. Men elmiljön undersöks sällan. Men det finns undantag. Läkare som tar med elektromagnetiska fälts påverkan vid bedömningen. De är i liknande situation som Leo Galilei då han bevisade att jorden roterade runt solen och inte tvärtom. Leo Galilei fick husarrest resten av sitt liv. Dessa läkare måste kämpa för att behålla sin legitimation. Strålsäkerhetsmyndigheten, SSM, har genom åren hävdat att det saknas vetenskapliga bevis för överkänslighet mot elektricitet. Det är en lek med ord. Begreppet överkänslighet kan vara svårt att bevisa och påståendet kan tolkas som att människan inte påverkas av elektricitet. Både inom medicin och forskning vet man mycket väl att människan påverkas av elektromagnetiska fält och att känsligheten varierar mellan person till person. Att elektriciteten påverkar människan vet man sedan elektricitetens barndom. Jag har här talat om att vi saknar sinnen som kan varna oss för strålning av elfält. Jämför med våran känsel. Om det blir för varmt så reagerar vi. Så sker det inte med elektromagnetisk strålning. Vi känner inte då cellens membran öppnas eller att sköldkörteln utsöndrar för lite eller för mycket hormon. Vi förleds att tro att det vi inte känner inte finns. Och något som inte finns kan ju inte skada oss. Den tron kan faktiskt skada oss. Du har här i filmen sett hur vi kan påverkas. Strålningen från elfält finns och de kan skada oss. Undvik därför platser eller apparater där du kan anta att strålningen är stark. Var rädd om dig. Du har bara en kropp. Har du inte sett filmens andra del så gör det nu. I den delen får du billiga, fungerande tips om vad du kan göra för att skapa en lugn miljö för att få en god sömn.